Hej och välkomna tillbaka till en ny video med Tobbe, som inte är så himla på att spela in just nu. Ja, men nu får du göra det, för att jag tänkte spela in den här videon jättelänge när Tobbe alltså sminkar mig, så nu är jag helt osminkad och äcklig. Så att han ska sminka mig helt enkelt, och ja, jag vet inte, vi har dragit på den här videon jättelänge för att du typ vägrar och inte är så peppad, men nu tänker jag, nu gör vi det här ändå, och han är skittrött. Jag gick upp 5 i morse. Ja, men ja, nu gör vi det här så vi får det ur världen. Alltså det kanske blir en skittråkig video. Jag tänker att vi, alltså det här går ut på är att du ska sminka mig så nära som möjligt som jag brukar sminka mig till vardags. Är din uppgift. Oj. Här, jag ska se så att ni får se. Här. Måste jag använda allt som ligger här? Nästan. Jag brukar, ja, typ, ja, det ska du göra. Så att han ska alltså, det här sminket är oftast det jag har till vardags. Sen så kan jag ha vissa saker ibland och ibland inte och så. Men oftast är det här jag använder till vardags. Så din uppgift, han vet inte ens vad något av det här är. Så din uppgift blir att först när du börjar nu så ska du ta det du tror att jag börjar med. Och så ska du gissa vad det är för någonting. Så du behöver inte läsa massa på det. Du ska säga vad det är för något och hur man använder det. Och sen ska du sminka mig så nära som du brukar, alltså som jag brukar sminka mig till vardags. Och ja, du måste använda allting. Alltså den här kommer jag inte att våga ta på dina ögon. Jag får göra det själv. På ögonen? Ja, jag kommer köra in på ögonvitan eller? Alltså på ögonlocket, eller heter det? Jag vet inte ens vad jag gör. Nej. På ögonlocket så här eller? Ja, vad heter det? Ögonfransarna man böjer. Men så att vi sitter igång, så du får visa för kameran vad du tar och sådär. Jag zoomar lite. Fan, det var mycket grejer då. Ser man? Ja. Nästan. Så. Men jag ser liksom inte riktigt själv. Okej. Okay. Ja, vad börjar man med? Nu har inte jag uppsatt, men skitsamma. Jag skulle gissa på den här. Den här gissar jag på. Vad sa du på? Ja, vad heter den då? Och vad är det för något? Mattifying base. Det är säkert en base, alltså base i början, alltså start. Ja, men kör då. Men vad är det för någonting? Ja, men kör. Som du tror att det ska vara. Det är det går ut på. Du ska, men ska du inte säga om det är rätt eller fel? Så inte jag börjar med typ något som ja, fast du ska ju göra som du tror. Det är vad det. Fan är det här för någonting? Så att gör vad du tror nu. Får vi se om det blir bra. Tänk om du är värsta make-up-artisten liksom. Har du sådana förhoppningar? Mm-hmm. Jag vet inte så mycket man ska ha. Men gud! Oj. Mm. Ja, ja, kör. Ja, ja. Känns lite klantigt. Tog det hela förpackningen eller? Nej. Jag vet inte hur mycket man skulle ha. Jag brukar inte göra så ofta. Så. Du har ingen servett för man brukar bli ganska... inte här. Spring och hämta. Vad tror du man tar nu? Kanske den här, jag vet inte. Jag har 0% här. Så du, efter det där som du tog nu kan jag ju säga det är primer. Sen får du gissa vad det är så, men ja, det är en primer det du tog nyss. Och nu tror du att man tar puder då, eller på? Nej, puder tar man sist. Kolla på. Vad är det här för något då? Mm, vad är det där och vad är den bra för? Det här täcker man jag skulle gissa på det. Man gissa för kameran. Täcker väl typ så här. Utslag och så här finnar och sånt där. Utslag? Men alltså något sånt. Ja, men vad är det för något då? Jag vet inte vad det heter. Täcka över grej. Täcka över grej? Ja. Ja, det var, det heter concealer. Men varför har man läsat åt? Va? Jag kladdade ihop ja, men jag kan öppna åt dig om du så. Fan, du är ju kladdad ner. Ja. Jag förtäller upp. Du är så kladdig. Alltså, jag har 0 koll på sånt här. Vad fan? Den blev kladdig efter att du var ont. Jag tog ju inte lite primer liksom. Men vad fan har du gjort med den här? Nu har jag torkat av den lite.
Jag kan kolla runt lite här vad det finns mer. Så. Oj, jävlar vad fan. Mm. Vad ska man ha den där då? Eller du gissade ju för sig. Ja, var det rätt? Ja, men kör så som du tror först. Som jag tror. Gör nu! Jag är lite på kinderna. Jag har sett att du gör något sånt här. Att jag tar sånt här på kinderna? Ja. Okay. Och så blandar man med fingrarna då, eller? Ja. Det är bra lagar. En bra start. Va? En bra start. En bra start. Mm. Jag gillar att, alltså det jag är ingen fylld, nu är jag lugg, men jag gillar att du bara sminkar halv ansikt. Ja men alltså jag orkar inte ta hela. Nej, men det är bra. Okej, okay, så concealer på kinderna och resten. Ja men så tänker jag över typ såhär. Med händerna, ja. Orenigheter och sånt i ansiktet. Mm. Okej, okay, och det tyckte du hade på kinderna just. Ja, och ett läppstift eller? Här har vi då läppstift, eller Tobbe. Jävla ljus, såhär idomin som fjortet såhär, ja men visst. Du ska ju ta som du tror. Eyeshadow primer. Men jag vågar inte ta så mycket på ögonen. Det här. Men du ska göra som du tror, Tobbe. Ja. Så tänk inte så, du ska ju använda allting. Men allt kommer jag göra. Jag kommer inte kunna använda allt, för jag vet inte vad allting är till. Ja, kör på. Ska vi kolla vad det här är för någonting. Det är lite så här. Det kan vara sant, tror jag. Fiber brukar också ses långt bak, eller långt fram i sminkningen. Kör på nu, fan. Ja, ja. Videon kommer bli en timme. Fan! Skruvar jag åt lite hårt kanske? Ja. Fan. Jag kladdade om fingrarna också. Ja, det kommer nog inte bli en makeup-artist än mig. Fan, jag får inte heller upp det här. Men den här behöver du faktiskt inte ta, för den använder jag inte alltid. Så skit om. Alltså, en vardaglig sminkning från dig, då brukar du typ ha. Jag vet, jag har noll koll. Visa för kameran vad du tar också. Jag tar en sån här. Puder alltså. En liten. Med den borsten. Ja men när du säger så, så jag vet inte men. Det blir säkert bra. Varför såg du så ledsen ut? Va? Mm, kör på. Ska ändå tvätta den här sminkborsten sen. Ja, men nu blir jag ledsen när du säger så. Det är fint. Jättefint. Och det har man också på kinderna alltså. Puder brukar du ta i ansiktet. Ja, fast jag tar ju bara på kinderna. Min häxnäsa måste man sminka på. Häxnäsa? Mm. Mm. Då blir jag klar med den. Okej. Okay. Sen då? Men sånt där vågar jag inte ta. Jag kommer köra in den i ögat på dig. Du får försöka. Men alltså jag har ju så här Parkinson så jag skakar ju jättemycket. Men vattenfast vill jag inte ta. Ja. Jag vill inte ta vattenfast mascara. Ja men alltså jag kan inte få bort den så det är inte så här permanent marker. Nej. Ta den där då. Så nu tänker du mascara? Mm. Okej. Okay. Ja. Så jag bara så en fråga, jag ska inte ha någonting typ av ögonlock eller ögonen så innan man ska göra. Nej, okej. Okay. Alltså, jag vet inte. Alltså, det blir en liten. Fan, jag orkar inte att du ska skriva så hårt. Alltså, jag tänkte att det blir liksom en liten lätt sminkning. Ingen festsminkning. Okej, okay, det är lätt sminkning. Vardagssminkning då? Jo. Och så brukar du inte ha sånt här. Jo. Nej. Har inte jag mascara till vardags? Du vet inte. Nej. Men jag kommer pilla dig i ögat. Måste. Fint. Jag kommer. Åh, herregud.
Ja. Jag kommer se vad jag ska göra. Jag vet inte hur det här funkar. Olle som jävla bridgeman. Okej, kör. Men jag vet inte hur det här funkar. Jag kommer ge något. Jag kommer inte bli mig blind. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Vad ska jag kolla? Ja, men det är du som kör nu. Ja, men hur gör man det här? Jag vet vart det ska vara. På ögonfransarna. Ja. Men jag gör så här. Kör. Jag skrattar inte! Men hur fan ska man göra det här då? Men jag kan inte köra med vänsterhanden, du kommer upp hela... Jag har noll motorik och sånt. Jag struntar igen. Nej! Jag brukar upp underfransar också. Har man underfransar? Jo, man har underfransar. Om du det? Åh, herregud. Det vågar jag knappt. Det har jag varit inga bra alltså. Litar du på mig? Mm. Okej. Okay. Mm. Är det klart eller? Det är en smitning. Nej, men man ska ha. Det kommer vara sånt här. Vad är det? Den är jättesönder så att du behöver inte skaka. Jag ska hålla bakom. Jag vet inte vad det är för någonting. Jag vet inte alltså. Någonting. Jag tror inte det syns men ändå. Något puderform. Oj. Den är sönder. Vilken ska jag ta det? Alltså jag vet inte hur man gör det här. Men vad är det där tror du då? Det är någon puder också. Någon puder? Ja. Okej. Okay. Jag tror det. Jag vet inte. Det där är också ett puder. Vad är skillnad på det pudret och det du har tagit redan? Jag vet inte. Och så tar du den där borsten. Ja, mm. Okej. Okay. Det blir ganska fint ju. Jag sminkar inte ditt bandlud. Så. Mm. De här. Det är väl så här. Vad heter rouge? Vilka? Visa för kameran. Det röda är väl lite mer rouge då? Det rosa? Ja. Okej. Okay. Och det andra vet jag inte riktigt vad det är för någonting. Du vet inte vad det är? Nej. Jag kan ju säga vad de heter. Ja, det är rouge eller blush. Mm. Och det där är highlighter och det där är bronzer. Highlighter, vet du? Ja. Det ska man... Highlighter, det ska man få fram sina kindben. Inte vet jag. Fast jo, typ. Och de sitter under ögonen, eller? Jag får mobba mig inte. Jag gillar att du säger att du ska få fram mina kindben och så penslar du under ögon. Ja, mina kindben kanske går där. Ja. Du får säga om jag ska göra någon typ såhär grimage. Mm, det är bra. Och så har jag kindben på... Okej, okay, ja. Mm. Känner du dig nöjd med den? Ja, sånt här bara kan inte upp, alltså sminkar i ögat med den här pennan. Men du visste att det var det? Ja, det var det inte. Nej, okej. Okay. Men det, vad heter det här då? Inte eyeliner, för det är det svart va? Eller, det kanske är eyeliner. Jag vet inte. Nej, kajolpenna, alltså inliner kajol kan man säga. Men nej, den får du inte använda i ögat. Egentligen känner jag mig typ färdig. Så såhär brukar det se ut så vårdas det. Ja. Ja. Men ska jag ha något på läpparna eller ögonbrynen eller någonting? Brukar jag inte ha något på ögonbrynen? Kanske den här. Vad är det då? Jag vet inte. Den är typ slut men ja. Någonting litet. Mm. Okej, okay, så jag brukar ha den där... Är det bara ut? Den där vita ögonskuggan på ögonbrynen, eller? Nej.
Nej, så jag känner mig nog klar. Men jag vill ändå att du får göra läppar och ögonbryn. Då hjälper jag dig lite, där har du dem. Ögonbryn? Mm. Vadå? Fan. Ska jag? Nej. Nu måste jag göra min fina frilla igen. Vadå ögonbrynen? Ja, vad tror du det där är för något? Ögonbrynen, vad sitter? Ej, så det är de här. Gör det då? Klar med den. Mm. Mm. Läppstift. Mm, det har jag inte alltid, men jag brukar ju ibland ta lite och så. Du får se vad jag ska göra med munnen. Puta lite. Så? Nej, alltså. Så. Jag vill inte puta över sig. Nej. Skoj. Jag är färdig, kom. Du behöver inte göra likadant. Om jag koncentrerar mig. Sluta garva. Om du sitter inte still. Vad fan vad jag skakar. Olle, så, det är som en liten penna. Det är inte bara så att du vet. Jag vet. Tycker ni? Var det inte så bra? Mm. Nu tycker jag, nu känner jag inte. Nu känner du dig klar. Mm. Ja, då ska vi se bara, ska jag visa er hur det ser ut. Vill ni make-up-artista mig? Mm. Läpparna kunde ju ha blivit lite bättre. Ja. Men allt annat tycker jag har varit ändå bra. Så på ögonbryn. Alltså grejen är... Ja. Alltså det var ju inte då. Läpparna var sämst typ. Ja. Men så här, ögonen, det var ju inte dåligt. Men sen, det syns ju knappt att jag har smink på mig. Men om jag ska... Oj, vad bra det här blev. Men om jag ska typ rätta dig lite nu så ska jag bara säga... För första använder du helt fel borsta typ till allting. Det här, lilla vän. Den här, det är en ögonskugga, vilket man brukar använda en liten ögonskuggspensel till. Men du tog, vilken tog du? Du tog och doppade min ja, blushpenna som man har, den där rosa. Mm. Sen så den här, fan vad smulig den var. Den här tog du med puder. Uh-huh. Det här är min highlighterpensel. Och den här, vad tog du med den? Den använde jag inte. Nej, du gjorde inte den. Tror inte. Nej. För det här är min puderborste egentligen, så ja, du använder helt fel borstar om man säger så. Ja. Det var väl det jag kunde säga. Ja. Typ. Men annars, du var duktig, men sen nu använder ju inte du allting så. Och du tänkte ju faktiskt ta vit ögonskugga som jag brukar på brynbenen, tänkte du ta på ögonbrynen. Mm. Och lite sånt där, men annars, det blev ju inte för jävligt. Inte för att jag kanske, om jag tar bort läpparna så skulle jag typ kunna gå ut så här, men sen att du liksom tar highlighter som är sånt där glansigt som sådär, det har du typ i hela ansiktet. Och sådär. Och sen tog du ju ögonskugga i hela ansiktet också, som tur var den hudfärgen. Men, ja, du är inte helt förjävlig liksom. Nej. Jag tycker det var ganska duktig om jag ska säga det. Men nu har vi gjort den här videon, så nu, duktig. Jag ska dricka öl. Ja, nej men duktig som, för han ville inte spela in den, han var jättetrött och jättemot mig. Jag var tvungen att hälla kallvatten på honom. Ja. Men det var den här videon. Och ja, jag hoppas ni tyckte den var rolig. Ja, för det syns snart igen säkert. Ja, ni får det jättebra, hejdå. Yeah.